Då kör vi igång då. Några minuter sent. Sprint demo 35. Och 28 oktober till den 14 november. Vanlig agenda. Gärna ställa frågor under tid. Jag jobbar i den här sprinten väldigt intensivt med rådgivningsstödet webb. Jag jobbar mycket med prestanda för hela plattformen. Driftsmiljön för RGS har ändrats med uppgraderade proxymaskiner för att kunna stödja HTTP2 och lite det allt möjligt som har gjorts. Och det här PVT-projektet har ju fått drivit det här på grund av att Inera har en äldre version i hela sin plattform av proxymaskiner. Så vi har väl drivit på det där och det funkar nu. Och sen har vi jobbat med granskning också och det kommer i kommande sprintar, men vi har tittat på utökad granskning i plattformen utifrån både funktionalitet som finns i EPI men även en add-on för avancerad granskning av redaktionella sidor då, för externa granskare. Jag skickar iväg en fråga till EPI också för de visade lite ny funktionalitet som kommer. Jag har inte fått svar ännu, men får vi se. Vi vill ha ett besked så att det inte kommer ny funktionalitet out of the box. Men för vi har väl tyckt att det ser riktigt bra ut med den externa granskningen. Ja, mycket lovande. Så att det finns en del utmaningar när vi har SITS-kortsinloggning, men det ska nog kunna lösa sig med externa granskare att de har ett annat konto. Och det här är ju handböckerna som det handlar om till att börja med. Handböckerna, precis. Det är bra. Det här var vårt sprintmål. Möjliggöra säker inloggning för avtalskunder till RGS samt förbättra plattformen. Jag var väldigt luddig. Ja, eller det är alltid svårt att vara specifik. Liksom. Det är högt och lågt. Man ska komma ihåg också att vi underhåller eller förbättrar plattformen. Det är alla webbplatserna plus RGS webb plus infrastrukturen. Och den första meningen eller inloggning för avtalskunder är ju någonting som hamnade på oss fastän den borde kunna ha funnits som en tjänst hos Inera. Och det ska vi visa idag vad vi har gjort då, hur långt vi har kommit. Då är det så här ser kurvan ut. Som vanligt efter en sprintplanering så åker det upp och sen åker det ner. Men generellt så tycker jag att det ser bra ut. Vi har fått lite hjälp att titta, analysera av det som är dras in i sprinten. Hur mycket tillkommer under sprinten? Det kanske inte syns här alltid, men det var ganska mycket som gör. Och ibland är det allt från händelser i produktion eller saker som man inte har tänkt på. Men å andra sidan så ibland är det lite rockigt och tufft liksom när man kommer och man vet inte vad som händer. Å andra sidan så löser vi och vi har progress. Och det hade vi kanske inte haft om det hade varit att allting var spesat i minsta detalj. Så vi kan ju styra. Så. Bra, då går vi igenom sprinten och så ska jag dema. Så stänger vi av så. Som vanligt så finns det på Confluence de ärendena för sprint 35. Mycket är redan stängt. Det är en del som vi jobbar på med. Jag ska återkomma till det. Men vill visa vår backlog eller sprintbrädan då, hur vi har jobbat. Kommer inte gå ner på djupet med alla subtask, men bara för att visa komplexiteten då i en deploy 1912 som gick ut med. Så det är ganska många lappar som ligger bara för en enda del. Och det kan vara allting från att vi ska köra integrationstester, vi ska mercha kod, vi ska deploya, vi ska göra smoke test etc.
men det har gått bra. Sen har vi en stor story. Vi hade ju problem med 1177 och kontaktkorten. En incident där vi fick jobba ganska hårt att förstå varför. Vi installerade en patch där ute som lagar eller som gör att den här filen som innehåller alla URL för kontaktkort inte blir trasig. Och vi har analyserat vidare och vi har hittat vad det här beror på, och det är underliggande infrastruktur med filreplikering som är uppsatt då för plattformen. Nu har jag skapat ett nytt ärende till NoGUI som vi ska på måndag. Vi vill byta ut den här filreplikeringen så att vi inte råkar ut för det här. För det kan beröra webbplatser med hög last och där vi skriver filer mot disk. Och vi har bland annat implementerat cachning av beslutsunderlag och faktablad. Men det är inte samma höga trafik, men det bygger på botten av infrastrukturen, så kan det här bli ett problem. Det var det. Men vi tar dem uppifrån och ner. Det finns ingen speciell ordning just här att alla är high eller high. Men vi har också under tiden med RGS, och det kan vara bra för projektet att veta att vi har släppt flera releaser till RGS, både till stage och produktionsmiljö, när vi har rättat buggar. Vi hade en bugg där Internet Explorer 11 som man använder i klienten, det blev bara en vit sida. Det löste vi. Men vi har även fått då, timestamps på meddelanden som var problem med. Vi har haft menyer och lokalnavigering som inte har blivit riktigt målgruppsanpassande. Det är flera komponenter i plattformen som vi behöver ändra på, för att de är ju generella för flera sajter, men det är bara RGS som har målgruppsstyrning. Så jag tänkte visa en liten kortis. Nu har jag lite fusklappar här, för jag kommer inte ihåg alla URL:er i huvudet. Så. Nej, jobbigt ibland. Mattias, vår kära kollega. Så gör det sådär. Jag tänkte visa då rådgivningsstödet webb. Jag har surfat in nu som en telefonrådgivare. Och det var det här sidlistningsblocket då som hade en bugg. Men om jag växlar då till nationellt, så det här sidlistningsblocket visar nu korrekt upp de sidor som är nationellt taggade. Ändrar jag då till Blekinge, så får vi ytterligare sidor. Och ska vi se här vad man har satt upp. Gotland. Så att, och den här är också gjord så att vi kan få undersidor också. Nu ska vi se. Som ni ser här också är det typ samma, men man filtrerar även när man har en djupare struktur då. Det här innebär ju att det är enkelt för redaktören då att målgruppsanpassa och att de här komponenterna funkar som man ska. Så, vad har vi mer? Beslutsstöd. Vi har ju jobbat med söken och vi kommer att jobba ännu mer med söken där det har bestämts. Vi hade en story som vi lyfte ut i sprinten som var sökdel av ord. Vi vill ersätta sökdel av ord egentligen med stämming, ordböjelse på svenska, och då kommer det bli bättre att hitta delar av ord i sammansatta ord i svenska. Och även bestämd, ja, singular, plural, etc. Det gjordes ju, oj, hoppla,
Här ska vi se. Det är demojacken. Det är bra. Då ska vi se. Det beror på. Så gör så här. Stänga. Så. Funkar för dig? Ja. Så. Jag söker på feber. Och nu är det gjort så. Det har ju ändrats lite i konceptet då. Det är separata sökningar som görs. I nästa sprint så ska vi ju trimma då relevansen på beslutsunderlag så att det stämmer enligt önskemål. Vi har fått underlag hur man har gjort tidigare optimering av SiteSeeker. Epifine bygger på Elasticsearch. Det är betydligt andra algoritmer, men det är en av de största sökmotorerna i världen, så att vi ska få till det här. Vi vill bara ha tydliga eller regler vad vi ska gå på. Men det har vi fått underlag att det är titel och nyckelord och texter, och sen finns det en prioritering på brådskande grader. Och eftersom vi kan skjuta ut också funktion till stage och produktionsmiljön enkelt, så är det, vill vi ta det här i steg, och vi har pratat om att få med någon från både BUH och RGS-klient att sitta med oss när vi trimmar, så att vi ser att det här funkar, så vi släpper på en funktion allt eftersom och ser hur det förändrar resultatet. Sen har vi de andra sökningar då. Feber inom sjukdomar och besvär. Här listas det då sidor som är indexerade från 1177. Sen finns det någon smart algoritm där hur man klassar alla sidor, om det är tråd eller sjukdomar och besvär. Det finns en mappningstabell i alla fall som är gjord. Och så finns det behandlingar och undersökningar. Jag vet att det återstår någon fråga på den här, men prata med testarna, de är nästan klara, och så behöver man verifiera att det här lirar. Är det något fel så får vi ändra. Feature sökträff, är den utfälld som du får från början? Nej, den faller ut. Ja. Precis, så söker jag igen. Så beroende på var jag står någonstans då. Det finns också något krav där, men annars så... Ja, här gör vi det. Det ska vara uppe. Ja, då kanske. Så. Men den ska alltid defaulta, eller hur, till beslutsunderlaget. Ja. Så, vad har vi mer? Nej. Då ska vi se. Ja, sen har vi... Går över lite rast. Jag återkommer till RGS Web, men vi har lite 1177 också. Och då ska vi preppa lite länkar här. Jag är vårdcentral i Uppsala. Och kan vi klicka på vägbeskrivning. Och nu har vi fått en ytterligare en, vad vi kallar inre och yttre vägbeskrivning, tror jag det heter. Vi har någon annan. De ser ju lite olika ut beroende på vad man har fyllt i för innehåll. Och här var det en som inte hade en vägbeskrivning då. Nu är det här, ska vi tänka på att det här, vi går mot testmiljön också. Så att man kanske har lekt med de olika innehållet i respektive då. Det har vi gjort. Då kan vi passa på också, tycker jag, att visa. Ett tätt eftertraktat område som heter omdömen och fakta. Mottagningar. Vi får se om jag tar rätt
länk här. Här är det en vårdcentral, Rosenlunds vårdcentral. Och då har vi... Man bytte ut de här från någon annan grafik till cirklar istället. Det hämtas upp då information. Man kan klicka sig vidare och titta och läsa när undersökningen gjordes och hur relevant den är. Det finns väl, vi har någon mottagning tror jag som jag har fått lite testdata. Jag har sett att en del har olika tabeller också. Se om det här. Här är en tabell också. Anders? Anders? Ja? Jag tänkte på källa där, så står det Stockholms läns landsting. Är det någonting som ni läser in eller någonting som ni kan ändra till Region Stockholm? Jag antar att det där hämtas. Vi får allt data så att vi tvättar ingenting. Utan då får man titta på var den här informationen ligger lagrad och ändrar i källan. Okej. Det är bra. Ja, jag vill bara kolla. Men då, jag kollar med GUPS och ser vad de skickar för någonting där. Plattformen. Daniel där alltså. Så att jag kollar det. Men om ni ser någonting som jag behöver känna till så får ni gärna delge den informationen till mig. Alltså om jag... Ja, toppen. Vi skriver ju generellt då kommentarer i själva ärendet. Och testarna testar med olika testdata. Men generellt då så hämtar vi över all den här informationen och vi har gjort en inställning nu så att vi kan slå av och på den här funktionaliteten. Så, men då gäller det ju generellt för alla mottagningar, men vi kan skicka ut det här i produktion, man kan slå på. Sen är det ju alla varianter av tabeller och jag vet att man diskuterar också hur tabellen ska se ut i mobilt läge. Men det får man ju titta på. Sen är det väl också en avvägning hur mycket anpassning man ska göra för alla varianter. Jag vet inte hur styrt det här är i källan, vad de kan göra och inte göra. Men det mesta verkar funka i alla fall. Så där är jag nästan redo för att skicka ut dem eller testa i nästa omgång. Bra. Det var inre vägbeskrivningar, omdömen och fakta. Sen har vi fått en redaktörer. Ska vi se en prioritet-test. 87. Så har vi gjort en ny funktionalitet för, eller utökad funktionalitet. Och det gäller planering. Och då har vi gjort en under utökat den befintliga rapporten. Och då har vi produktionsplanering, artiklar. Och här så har det dykt upp en liten fin knapp, exportera till Excel. Så här kan man ju då titta och ställa in och visa en rapport. Och sen kan man klicka på exportera till Excel. Den genereras nu och laddas ner till klienten. Och när den är klar, ska vi se. Nu har inte jag Excel i den här miljön, men vi kanske kan byta det. Copy. Och så skickar vi ut den. Nu sitter jag på Mac. Det står också i den här storyn att man behöver... Man får upp en varning från Excel. Men det är för... både på PC och Mac, men det vi gör är ju att vi tar all den här tabellen, den här all informationen, stuvar om den, gör om den till HTML, verifierar också de
anteckningarna som ligger i EPI, det är ju HTML, men där skalar vi bort så att vi får bort lite formatering. Men nu kommer allt data med och det är lite nya anteckningar och några fält till som har kommit i den här rapporten. Så då får ni testa vidare och se om det behövs en version 3 eller om det här funkar. Den här ligger ju nu i 1177, men den här kan lyftas också i plattformen så att den blir tillgänglig för andra webbplatser också. Så det blir bra. Härligt. Vi har uppdaterat hela fronten-projektet. Vi kollar ju noga på säkerhet och etc. Vi har plockat in massa nytt där, så de senaste versionerna. Vi har också uppdaterat EPI och nu funkar det med att söka i EPIs globala sök- och trädstruktur med OÄÖ. Det var en bugg som EPI hade introducerat och fixat, men nu ska det funka. Sen ska vi gå vidare till tillbaka till RGS webb. Och eftersom sprintmålet var att säkra inloggning så kanske vi ska testa det också. Då är det så att vi har en specialburk som heter Keycloak som sköter användarhantering. Den är helt utanför EPI-maskiner. Den är uppsatt av NoGUI och nu har vi lösenordsskyddat en enda URL i testmiljön och den heter manualer och statistik. Och när man går till den så kommer man till inloggningen till Keycloak. Lite senare på den här sprinten så ska man visa den nya designen för den här inloggningen. Vi har inte fått in logotyp till exempel, men det vi har gjort det är att ändra på Keycloak så att vi vill använda standardfunktionalitet, men vi skinnar hela inloggningsförfarande, byt lösenord, vi kan skinna en hel del annat. Och det innebär också att vi är inte begränsade, men vi vill följa Keycloaks koncept. Och det innebär att man kan uppgradera den utan att behöva göra specialanpassningar. Så nu har jag skapat ett litet konto. Så tanken är ju att på RGS webb när man är avtalskund och kommer från internet så möts man av en inloggningsskärm som kommer förändras lite då med ny design. Vi ser om jag kommer ihåg mitt lösenord i det. Ja, så att det ni såg var Keycloak standardinloggning som är skinnad och sen kom man in på RGS webb. Under nästa sprint så ska de andra inloggningarna göras för att byta lösenord och lite sånt där. Men det vi kan göra är att någon informationssida på rådgivningsstödet webb kan vara publik. Den behöver vi inte komma åt inloggning på. Men resten så behöver man gå via Keycloak. Lite kort också. Och så tar vi iväg till Keycloak. Och då är det så här att vi... Jag ska inte gå igenom allt det här. Men det finns ju stories hur man ska hantera avtalskunder och användare. Och det här gjordes ju tidigare special i EPI. Nu fungerar det 20 gånger bättre. Här har vi lagt upp då en avtalskund i test här då för... Nu ska vi se. Här är IF som vi har lagt upp försäkringsbolag. Vi kan på varje avtalskund lägga upp x antal egenskaper. Kontaktperson och antalet användare som de har behörighet för. Kontaktpersoner, mejladresser. Ja, det finns mycket. Och det här är bara liksom att kunna leva vidare med systemet. Då. Och på varje sån här kund så kan vi då lägga x antalet personer.
kan man också hitta vilka personer som är kopplade till respektive avtalskund. Och i nästa sprint, och det har vi redan testat då, att kunna erbjuda självregistrering precis som man har. Och då skapar vi de här användarna programmatiskt in på rätt avtalskund. Och sen kan man bygga vidare. Det är mycket och kraftfullt. Så. Då ska vi se. Jag snabbar på lite här. Vi har gjort lite andra saker. Vi har sett i loggar och sökt ganska mycket efter i loggarna. Jag har haft lite problem. Jag har sett på 1177 bland annat att det var en del redirect-regler som var fel. Det har vi redan ändrat. Men en del redaktörer har skapat väldigt långa namn på sidorna. Vilket gör att URL:erna kom upp i en maxstorlek. Det har vi ändrat nu till 1024. Så att URL:erna kan vara väldigt långa och vi får inte problem. Sen vill jag också visa oplanerade saker. Och vi har haft en del grejer med influensa tänkte jag säga. Men det är någon kampanj som ska gå ut. Säsongsinfluensa, precis. Och det jobbas med nu också att titta. Vi har gjort en patch, vi har inte släppt den. Men man försöker ändra källan så det pågår också. Ja. Ja, det är lite allt möjligt. Så har vi mer gjort. Ja, uppdaterat Epi för att få in de här nya rättade sakerna. Sen har vi också jobbat mycket med kortinloggning. Så vi har verifierat och fått kortinloggning för Umo och Jumo fungerande i test och stage. Man vill ju ännu inte gå igång med kortinloggning på grund av ungdomsmottagningarna. Men vi är klara liksom med de delarna. Och samtidigt så tog vi också RGS. Och det har testats i utveckling, test och igår även i stage-miljön. Då. Nu är det avslaget på grund av att alla inte hade fått sitt kort. Men det är testat så. Och det innebär också att så fort man har så kan vi skicka ut det här i produktion. Slå på den funktionaliteten. Men då gäller det att alla har behörighet. Och vi har också fått med det här med felsidor och utloggningssidor. Vi har dock också hittat en bugg i Meras IDP. Så att den får vi se om de gör eller om vi kodar runt den buggen. Så, men generellt så funkar det bra. Sen har vi också välj region på 1177. Jo, jag blev lyftig. Det här var ju pilar förut. Om vi jämför, om ni kan kolla bara lite snabbt här då på 1177. Så. Så idag ute i produktion så är det ju pilar och en liten text. Men nu så ser det annorlunda ut. Nu är det radioknappar. Man har också förtydligat vad det innebär att inte välja en region. Om man har flyttat det här krysset, stäng knappen lite längre ut till höger. Så får vi se om det är fler som regionaliserar sig. Det kan vi också följa upp i Google Analytics. Det är också en ändring som vi skickar med. De som redan har gjort ett val och har en cookie, kommer de bli promptade att göra det? Nej, det funkar. Det är bara att om de ska byta så möts de av den nya dialogen. Så. Vet du hur länge den kakan lever? Inte huvudet, nej. Hej, Åsa här, jag ska bara ställa en fråga. Det var inte den texten va? Det blev en annan text till slut. Jag såg också det. Jag ska kolla om det var en lite mer kortad text. Ja, den där. Jag tror den är redaktionär. Ja, jag kollar det.
Jättebra. För Daniel reagerar på specialiserad vård. För det är väl inte specialiserad vård. Vi har tagit. Ja, den där, den sista meningen ska bort. Okej. I det fallet. Så att det är inget problem. Ja, vi bara har ett annat manus. Bra. Mm. Fint, hej. Ja, det är bra. Ja, den där är som sagt, det här är ju testmiljön och just den där texten är redaktionell av redaktören, så att ni får skriva vad ni vill och ändra om det är otydligt. Så. Ja, men det är jättebra, det är inte allt. Det finns ingen ta reda på vart jag befinner mig, alltså location access story på den här? Eller? Nej, det gör det inte. Vi har pratat om det här och... för att ta reda på, det ena är ju att du sitter på mobil, men sitter du på ett företag så kan du ju tunnlas ut. Och att, jag tror Inera kommer ut i Malmö, det innebär att alla skulle regionalisera sig i Malmö. Nu vet jag att det finns tjänster som man kan köpa, som man kan implementera. Och då är det både IP-adress, VLAN och GPS. Och då kan man få det tydligare, men det är frågan. Om man vågar göra så här, för det kan bli fel. Och det är inte säkert heller att man... Jag tänker egentligen bara en extrem situation. Och det är ju när man är på semester någonstans och kanske faktiskt inte vet vilket län man befinner sig i. Alltså jag är i Karlstad, men vilket län är det? Alltså... Alla vet att det är Värmland. Fel exempel. Fel exempel. Ja, Nej, men det kan man... som en stöttande funktion långsiktigt. Ja. Sen finns, inte ju, som standard, kanske. Sen finns ju uppslagningar på Hitta vård där man tar GPS-koordinat. Mm. Så. Ja, lite kort då. Vi har gjort lite flera grejer. Nya söken finns ju att använda ute i produktion. Vi håller på att testa den. Det var det två felrapporter i alla fall, vet jag. Gällande Umeås sökträffar, det är åtgärdat nu, så nu kan man verifiera. Och sen behövs det, när man väl bestämmer sig, så kan man använda den nya söken på alla i hela plattformen för alla tjänster. Och sen behöver vi döda den gamla sökdelen. Ja, ska vi se. Beskrivning, faktablad. Ja, vi hade någon bugg att det kom ut lite HTML i någon sökträff på RGS. Det är åtgärdat. Ja, vad det här tom... Det såg väldigt konstigt ut häromdagen. Vad sa du? Överallt såg väldigt konstigt ut här. På artikeln. Ja. Nu hörs ni. Nu hör vi er också, Daniel. Jaha. Konstiga URL, vad spännande. Ja. Jag ska se om det fortfarande är så, jag vet inte. Nu stänger jag av här. Ja, ja, bra. Ja, som jag sa då, att vi ibland är det svårt. Alltså, vi gör ju plattformen och tänker utifrån besökare. Och sen finns det då de som använder Internet Explorer 11. I det här fallet var ju RGS-klienten. Men vi var snabba, det tror jag dröjde halvtimme, 40 minuter, så hade vi fixat det där ute i produktion. Så det ser man ju också att det är enkelt att göra den här resan. Så, avslutningsvis då, innan jag lämnar ordet till er. Så har vi jobbat en hel del då med NordUI också, med den här keycloaken och få till den. Tanken är att den här... designen på gränssnittet Keycloak görs av oss. Vi skickar ut den här eventuellt automatiskt eller manuellt ut till Keycloak både i test, stage och produktion vid deployer. Så att är det någon förändring på utseende så kan vi hantera det utan större problem. Sen är det bara att man skulle vilja att de här instanserna att de ser likadana ut så att man inte... Ja, något annat. Sen har test då, de har jobbat med mycket ny, ja, testa nyutvecklad funktion, målgruppsfiltrering, utloggning av de här korten, kontaktkorten och fixar också som vi gör. Jag vet inte om det
Det vi känner också i projektet, det händer mycket i en sprint. Det är bra att vi får in fel rapporter som vi kan liksom jobba med och att man kan tagga det eller vi checkar in mot en fel rapport. Sen så funderar vi nu också i nästa sprint. Vi har ju den möjligheten att släppa ny funktionalitet när efter en AT-period som är klar och man har testat. Så kan vi skicka ut ny funktionalitet i en innevarande sprint ut i stage-miljön så att ni kan sätta igång och testa mycket fortare. Och det innebär att ja, det blir enklare för alla och att vi får bättre kvalitet i sprinten. Så det är väl ungefär det som vi har gjort den här sprinten. Så. Ulf, nu får du prata. Ja. Nu är det Ulf som pratar. Jag ska berätta lite vad vi gjort i koncept- och designarbetet den här sprinten. Och vi börjar med rådgivningsstödet webb. Vi har tittat på den här inloggningskonceptet. För tanken att använda verktyget Keycloak som Anders visade har ju funnits länge. Men vi har ju inte riktigt kanske kunnat åskådliggöra för oss själva vad det innebär. Vilka vyer är det vi designar i Episerver och vilka vyer är det som hamnar i det här verktyget. Så vi har gjort en kartläggning på det när det gäller inloggningen av en ny användare. Det handlar om att byta lösenord. Det handlar om att registrera en ny användare. Och då har vi gjort ut de flödena och vi har också tittat på de flöden som ligger på webbsidan och när en användare får ett e-post. Man förväntas verifiera och när man är tillbaka i webbsidan igen för att fortsätta sin inloggning. Så från att haft två stycken system där Episerver och Keycloak så har vi nu en tydlig bild på vad gör användaren var i vilket system. Och för att den här övergången ska bli så lugn och odramatisk som möjligt så har vi också tittat på en grafisk form för att hålla ihop de här två verktygen. Som jag ska visa mer lite senare. Vi har jobbat med några ärenden kring 1177 också. Och vi har en aktivitet kring hitta vårdsöken. Det gäller när man söker på plats en specifik funktion i sökaransnittet. Där har vi idag en liten egenhet att man får noll träffar. Och det är den vi håller på att jobba bort för att vi på ett naturligt sätt kan visa närliggande mottagningar. Det finns ett ganska vanligt användarmål att du söker på en känd plats. Även om det inte ligger en mottagning där. Och så vill du utifrån den platsen hitta en mottagning. Och där är det... vi går lite försiktigt fram. För det är så många saker att hålla koll på i det här fallet. Så vi gör lite tester på justeringar. Tittar på hur det funkar. Stämmer av och så fortsätter du. Trippar framåt där. Men nu har vi... Ja, det var senast igår vi gjorde senaste avstämningen där på en spår kring hur vi förbättrar den här platssöken. Och här får vi synka också med teknik och prestanda för att vi vill ju försöka undvika att ladda alla 18 000 mottagningar hela tiden också. Och få ihop det på ett bra sätt med sökträffarna och kartplupparna är också någonting som vi jobbar med tillsammans med gränssnittsutvecklarna då också. Så det är många trådar att hålla i här också. Men vi har kommit framåt här. Vi fortsätter nu jobba med det här. Och bygger in våra idéer i testmiljön till att börja med. Provar. Vi har också tittat på koncept för lämna synpunkter på sidan. Där har man ju tidigare haft möjlighet att lämna en textkommentar på varje artikel. Men det rasade in så... otroligt mycket kommentarer som man kanske inte riktigt har någon nytta av. Även om de var glada eller arga. Så det tar mycket administrativ tid att hantera ett glatt tillrop bara. Så vi har tittat på ett sätt där man tydligare då kan dirigera användaren till att
lämna synpunkt på sidan eller om det faktiskt var ett vårdärende du ville ha svar på. Något som man inte kan göra bara genom att lämna en synpunkt på innehållet på sidan. Så där har vi tittat på ett koncept på. Det jobbas med grafisk form på den också, men den är inte klar än, så den kommer vi inte visa nu, men det finns långt gångat där också på den. Vi tittar också nu från den här sprinten på granskningsflöden. Hur redaktörer granskar och godkänner material och hur produktionsplanerare håller koll på det här, vad som ska granskas och hur det ligger i tid. Så det har vi tittat på utifrån de möjligheter som verktyget erbjuder. Och Anders nämnde också det i början av demon här också. Att från det att vi kom hit för 2,5 år sedan så har det hänt en hel del med EPI-produkten. Och mycket av det vi konceptade och så som har byggts innan, det ser vi mer och mer inbyggt i standardprodukten. Och det är dit vi vill, så att säga, att använda standardfunktionalitet i produkten. Det tittar vi vidare på, och så fort vi ser liksom vad EPI har bygger in i sin standardprodukt här, för precis enligt ett skifte här, så kommer vi också kunna stämma av det här mer med verksamheten också. Testa på riktigt, så att säga. Så. Jag tror det var det. Mm. Jag byter. Ja, jag tror inte jag hade någon sida två där. Jo, du hade det. Surprise! Umo, de håller på att titta på veckans fråga. De hade någonting som hette veckans fråga innan. En poll där ungdomar kunde svara på 3-5 frågor om olika ämnesområden. Jag hade inte möjlighet att bygga den då, men det är någonting som vi tittar på nu, att bygga in den här möjligheten. Och jag vet även att handböckerna har använt sig av liknande funktionalitet för att ställa frågor till verksamheten då, kring handböckernas utformning och vad man tycker om saker. Det tittar vi på ett konceptarbete nu. Vi håller vår konceptdokumentation uppdaterad hela tiden. Det är ju den som beskriver all plattformsfunktionalitet eller som finns. Inte den tekniska, utan vilken nytta och funktion en viss komponent förväntas fylla för en användare eller för en redaktör. Så den håller vi uppdaterad i jämn takt, ska jag säga. Inte jämna steg, ska jag väl erkänna, men vi håller den uppdaterad. Klar. Mm. Designmässigt, så som Anders nämnde tidigare, ska vi kika på den här inloggningstjänsten. Men om vi tittar på, ska se här. De andra kanske du har bättre koll på. Regionväljaren har vi ju sett. Ja, den visade ju Anders. Den visade ju Anders tidigare. Kontaktkorten, detaljdesign av omdömen och fakta samt ytterligare information. Där är ju också mycket som redan är visat och utkodat, så att säga. Och i övrigt så har Johanna jobbat också med små ikoner som är, om du sparar ner till exempel en Umo som genväg på din hemskärm på mobilen, så ska det se bra ut. Så att sådana små detaljer är också sånt som vi kikar på för att det ska bli en bra helhetsupplevelse av alla de här olika varumärkena då som bor på plattformen. Sen har vi börjat kika på ett grafiskt ramverk för Inera SC. I ett första skede så har det mer varit som införsäljningsmaterial snarare än en inspirationsskiss. För så här skulle det kunna se ut om man tar funktionaliteten och plattformen och kläden i en Inera skrud. Sen får vi se vad som händer med den framöver. Men om vi kikar på den uppdaterade designen, nu kanske det var öppet någonstans redan, vi kan spela några. Så ligger ju det här som du som nämnde, att det ligger i olika system. Keycloak har en så kallad grid att förhålla sig till, medan vi på plattformen har använt en annan. Och det här gör att det blir lite olika storlekar på komponenterna.
Det kan man komma runt lite grann, som till exempel logotypen är centrerad och då är den ju alltid centrerad oavsett vad det är för grid egentligen. Så att då kan man komma runt där så att det inte hoppar, elementen hoppar bara för att man går in i ett annat flöde för glömt lösenord till exempel. Så att vi försöker hålla det så jämnt som möjligt så att användarna inte ska störas för mycket helt enkelt. Om vi går in och har inte... Nu finns det ingen flöde för liksom vad händer när man väl klickar logga in eller sådana saker. Utan det är mer glömt lösenord och registrera ny användare som jag har fokuserat på. Här får Oskar och Ulf komplettera med alla små detaljer kring när man skickar ett mejl och vice versa. Men så ni får avbryta mig om jag råkar säga fel. Har man glömt sitt lösenord får man ange e-postadress som man skickar. Man får då ändra sitt lösenord här. Och man uppdaterar. Och går tillbaka till inloggningssidan. Och det här, om ni tittar på bakgrundsplattan så är det den man ser att den hoppar lite grann. Men i övrigt så är det ganska samma storlekar som jag försökte hålla mig till. Men bara så att det inte känns som att man är i två olika flöden helt enkelt. Och registrera nya användare är ju egentligen samma som idag i stort sett. Med samma inputfält och samma information. Och den där bilden den kommer från Keycloak? Nej, det här är inte Keycloak. Aha, okay. Så att registrera nyregistreringen av användare och glömt lösenord som jag förstår det som ligger i Epi-server. Nej, bara den. Är det bara den? Ja. Glömt lösenord ligger inte där. Okej, men då kan ju den vara samma grid som... Ja, men då justerar jag den. Det gör ju ingen större skillnad. Nej, men så att det här flödet ligger utanför. Verifiera e-postadressen. Här har jag gjort en liten fusk eftersom jag inte får någon mejl. prototyp bara. Så att det här är de flödena som finns helt enkelt. Och så är det. Ja, men det är mycket i den där keycloaken som bara funkar out of the box. Och man kan koppla in andra kopplingar mot andra inloggningstjänster. Och det här med glömt lösenord och allting, det bara hanteras. Mm. Innan vi satte igång så uppdaterade nog ju också till en ny version. Och det här kommer man kunna ligga och uppdatera också. Och sen har vi ju förberett också kan vi ju säga att rent tekniskt så är det här en instans nu för rådgivningsstödet webb. Men det här skulle kunna liksom kopieras om man behöver inloggning av externa kunder till andra tjänster. Till exempel genera.se eller någon av befintlig, så skulle man också kunna använda liknande funktionalitet. Ja, det var ja. Ja. Frågor? Daniel har en fråga på föregående sida som Jessica visade upp. Jag bara tänkte, informationen som står där är det som ska gå ut i produktion. För kundservice har öppet 8-17, bara så att ni inte belastar någon felaktig information bara med... Ja, jag tror att det här är copy-pastat från dagens. Mm, ja. Det får vi förstås. Så det får man absolut. Det är överens med vad som är i verklig värld. Ja, men jag ville bara vara lite petipet. Men det är bara bra. Men det finns någon support. Ja. Ja. Den texten, är någonting som är hårdkodat eller är det, ligger det i Keycloak? Vi ska titta på det i nästa sprint. Det är vissa av de här texterna, vi kan hålla dem i plattformen. Men vi kan hålla den i RGS och vid en deploy så kan vi då trycka ut den här. Sen går det att jobba med så att vi skulle kunna hålla texterna i Epi någonstans. Och sen hämtas det. Men det är också så här att är webben nere... Om den nu mot förmodan skulle vara med det, vilket inte är. Men man vill inte bygga in för många beroenden mellan Keycloak och själva webben. Men
givetvis så ska det stämmas av då hur det här ska funka. Och det här får vi jobba med i iterationen. Det går att göra väldigt mycket. Bra. Har fler frågor? Ja, det här är Ingela i Skåne. Jag är speciellt intresserad av det som händer på Hitta och jämför vård. Tyckte det så spännande ut med att omdömen och fakta och det här med inre vägbeskrivning ska komma på plats. Jag uppfattar inte riktigt, finns det någon plan på när det ska komma i produktion, de här delarna? Ja, den här sprinten slutar ju formellt idag då, men vi jobbar ju på fredag och på tisdag nästa vecka så kommer vi lägga det här i AT-miljön. Eller i stage-miljön då, så ska den testas. Och vad blir det? Vilket datum? 27 november. Då. 27 november, om allting går bra, då kommer det här ut i produktion. Men det måste ju synkas med förändringarna i API på HIV-sidan. Ja. Och där har vi inte satt något produktionsdatum. För det här måste vi synka på något sätt. Ja, men funktionen är färdigutvecklad. Ja, men då funktionen är färdigutvecklad. Vi kan slå av och på den. Men det behöver synkas då eftersom vi hämtar informationen för ett underliggande system. Precis. Okej, och det vet vi inte riktigt när vi landar där då. Alltså vi kan inte ta beslut om det förrän vi ser att AT-testerna är godkända. Ja, okej. Ja, det är efterlängtat i alla fall. Så. Ja, det är det. Ja. Det här med inre vägbeskrivning kanske kan komma på plats tidigare, eller? Nej, det hänger ihop alltihopa. Det hänger ihop alltihopa. Ja, okay. Det är förpackat. Okej. Okay. Jag får lugna mig helt enkelt. Yes! Men man kan väl säga att vi har releasedatum var tredje vecka. Och det kommer ut så fort det är klart. Ja. Bra. Ja. Mycket härligt i den här demot. Vi tackar ju teamet som vanligt med en applåd. Mm. Hej då. Tack till som var med. Hej då. Hej då.